Journalisten berättade tidigare i år historien om den så kallade frysboxen på Dagens Nyheter. Högst ansvarig för händelserna var tidningens chefredaktör Peter Wolodarski. Och journalisten har under drygt 4 månader vid ett 10-tal tillfällen sökt Peter Wolodarski för en intervju. Han har avböjt varje gång. Han har däremot ställt upp på en intervju om frysboxen i den egna tidningen efter att journalistens reportage publicerats. När vi försöker få en intervju med Peter Wolodarski här i Almedalen uppger han att han inte har tid ens ett par minuter utan ber oss att återkomma i höst. När journalisten söker upp honom utanför DNs paviljong i Almedalen i ett sista försök att få en kort intervju, ja, då låter det så här. Hej Peter, du ser ut att ha en minut nu, har du det? Inte? Kan vi prata med dig senare? Peter, vi kan väl prata medan vi går? Hej. Hej. Nej. Nej. Hej. Vi ska snacka senare så att du hör av dig precis som alla andra. Ja, ja, men jag tänkte eftersom du ändå promenerar här och vi är här så tänkte jag att jag kunde ställa några frågor till dig. Det handlar förstås om frysboxen. Men Peter, du har ju några minuter här att prata om det här. Varför ställer du inte upp på en intervju? Varför gör du inte det? Vi kom överens om att vi skulle prata, så du får sluta nu. Okej. Okay. Jag tror inte Peter vill. Nej, det märker jag. Till slut tecknar DNs personalchef Magnus Jansson åt några personer att stoppa vårt intervjuförsök. Efter vårt misslyckade intervjuförsök med Peter Wolodarski sökte vi upp Lars Truedsson som är chef för Institutet för mediestudier. Han är också på plats här i Almedalen och vi frågade honom hur vanligt det är att chefredaktörer vägrar svara på frågor. Vår erfarenhet efter snart 10 år med medierna är nej, de ställer ofta upp. Det finns dock undantag och då blir det ofta rätt bra radio för att de kräver varje dag att andra ska svara på frågor och när de då inte själva gör det så blir det, men om man säger så här, hyckleri har en tendens att bli en bra story. Tidningen Journalisten kommer att fortsätta söka Peter Wolodarski för en intervju i höst.